Har du tänkt på att varje dag konsumerar vi varor från hela världen? Vi vill hela tiden konsumera till så låga priser som möjligt. Men hur påverkas vår omvärld av det vi köper? Ett sätt att göra skillnad är att köpa rättvist handlade produkter. På Sydafrikas västkust ligger det lilla samhället Filmen. Som vanligt vid kusterna försörjs sig många som fiskare. Men på senare år har utfiskningen inneburit färre fisketillstånd och många har förlorat sina jobb. Ett företag som har lyckats bibehålla jobben är Khoi San Trading Company. Företaget paketerar salt som säljs till bland annat Sverige som Fairtrade. Saltet som Khoi San använder kommer från en närliggande saltanläggning. Vattnet tas upp från havet och pumpas in i stora dammar. Vattnet avdunstar och kvar blir saltkristallerna. Saltet tas upp för att tvättas, paketeras och sedan distribueras. Saltet som Khoi San köper skiljer sig från den övriga produktionen och är framställt på ett speciellt sätt. Man har anlagt mindre dammar där saltet tas upp dagligen. Genom att allt görs för hand så får saltet en högre kvalitet. På fabriken delas saltet upp i olika användningsområden. Det tvättas, blandas med olika kryddor och sedan paketeras. I Göteborg ligger The House of Fairtrade, ett importföretag som handlar med producenter i Latinamerika, Afrika och Asien, enligt kriterier för rättvis handel. Härifrån skickas saltet bland annat till världsbutiker runt om i landet. En av dessa butiker är The Fairtrade Shop i Stockholm. Det är väldigt viktigt i en sån här storstad att det finns en världsbutik så att vi skapar ett tryck på övriga dagligvaruhandeln att mer skaffa hem rättvisemärkta varor. Vi har ju sett det i andra städer att när det öppnas en Fairtrade Shop då, eller en världsbutik som vi kallar det, då blir det fart på Konsum och Ica och Hemköp och andra också. Så att det är nästan vår viktigaste uppgift. Att vi har som mål nästan att vi ska lägga ner butiken så småningom, för det här borde ut i vanliga handeln. De som kommer hit och hittar sina favoriter här, de ger sig på handlaren hemma och säger att kan inte du ta hem det här, för att det känns ju viktigt att
de slipper gå genom hela Stockholm för att hitta de här varorna, så att det blir en automatisk utveckling. Det är ju ett sätt att komma åt fattigdomen. Jag menar, ta bara teproducenter och kaffeproducenter, de flesta de svälter ju. Och sen är det en massa folk i mellanledet som tjänar massor av pengar på det här, så det är rent orättfärdigt att ha en handel som ser ut så här. Vi måste ju se till att de som lägger ner det mesta arbetet för att få fram en vara får betalt. Och så är det ju tyvärr inte. Det finns många företag och organisationer som jobbar med etisk och rättvis handel. Turkle Trading är ett lokalt företag som samarbetar med flera olika producenter i Sydafrika. We do product development, brand design, label development, concept development, the finance, the logistics, and the actual marketing. We do inside Turkle. The rest we outsource. So we are currently only 4 people that work here. Active products that we have, 148 different products, and it's a constantly redeveloping new products. We deal with each producer on an individual basis, so individual terms of trade. We want to do something in addition to purely just the jobs that we create and the opportunities through that we create. So we formed and we registered a legal entity called the Fair Trade Trust in South Africa. That is a not-for-profit trust organization. This trust is used predominantly at this stage for education and training for all the workers at the various producers. Because of the apartheid system of education, many previously disadvantaged people did not have either access to decent education or through financial means were not able to go to school or to university or technicons or things like that. The trust also pays for all their children's school fees. And so far in terms of euros this year, it was about 48,000 euros that we've paid out on school fees. HIV AIDS is a big problem in South Africa, so at all the factories we run HIV AIDS awareness training courses that is compulsory for management as well as workers, everybody, with at the end of it with voluntary testing. And for those people who are tested and are HIV positive, the trust will provide, if the person chooses to disclose their status and want to help, we will provide the funding for them to be able to get counseling, and if they disclose it to their family, that their family gets counseling as well as for the payment for antiretroviral medicines and things until they can get onto a formal government program. At least it does provide options to people, and that is basically what fair